morgon och välkomna till kökets middag. Idag ska jag bjuda på en riktigt härlig och fantastiskt god rätt som går supersnabbt att göra. Jag ska nämligen knaparsteka fläskfärs som kommer att bli smaksatt med massa asiatiska härliga smaksättare. Och så kommer jag servera detta på salladsblad så det blir både fräscht, snabbt, enkelt och framförallt supergott. Jag börjar med att skära ingefära och vitlök och så kommer det gå i pannan. Och den här rätten, den lagas faktiskt på 15 minuter, tror det eller ej. Och jag tycker personligen att det är supergott att servera mat i just salladsblad. För det gör att det blir liksom krispigt och fräscht. Och sen dessutom så de här asiatiska kryddorna då som ingefära, vitlök, lime, koriander. Alltså, kan det bli bättre än så? Nu ska det här bara stå och fräsa några minuter och sen ska jag lägga i fläskfärsen och chilin. Chiliflakes är härligt tycker jag. Just de här ekologiska chiliflakesen smakar just mycket chili utan att vara överstarka i munnen. Fläskfärs är ju någonting som egentligen jag tycker man använder alldeles för lite i Sverige. I Asien så är man väldigt bra på att använda fläskfärs. Man fyller till exempel dumplings med fläskfärs. Man gör små fläskfärsbollar och lägger i nudelsoppa. Eller så steker man det så här och lägger ibland i salladsblad. Och det tycker jag är jättehärligt. För att just fläskfärsen suger åt sig väldigt mycket av allt annat som man smaksätter den med. Så här har vi nu vitlök, ingefära och chili. Så ska jag också ha i zest av en lime och limejuice i det här. Och fisksås och muskavadosocker. Det kommer bli riktigt, riktigt gott tillsammans också med korianderskälka. Jag sparar nu på de flesta korianderbladen för de vill jag använda senare och bara toppa rätten med. Utan här tar jag nu och tar tillvara på alla skälkarna och om man hittar också även roten. För att i den så sitter det oerhört mycket smak som blir väldigt gott i den här fläskfärsen. Fläskfärsen är nu klar så jag stänger av plattan. Och den är väldigt knaprig och fin och mitt tips på hur man får det är helt enkelt att först steka upp fläskfärsen och sen låta den stå på ganska så hög värme en bra stund innan man sen vänder om. För då får den här krispiga fina ytan som vi är ute efter. Nu så ska jag helt enkelt bara ta och skära upp de sakerna som vi ska stoppa salladsbladen med. Och det är färsen och sen så är det salladslök. Jag kommer också lägga i lite mynta och korianderblad och sen lime och jordnötter och lite sriracha. Maten redo att läggas upp och jag tar egentligen den här Cosmopolitan-salladen och den har jag valt för att jag tycker att den är väldigt härlig. Den är krispig och ganska neutral och söt i smaken. Och den passar perfekt att ha som själva skålen till de här små paketen. Jag står också och bryter lite frisésallad och det kan också funka som fina fat i den här färsen. Och använd helt enkelt den salladen som ni gillar bäst. Isberg är också bra, de blir till och med som små skålar, de bladen. Och är man lite extra hungrig så går det såklart jättebra att servera lite nykokt jasminris till det här. Det är väldigt gott. Sriracha-sås är ju en riktigt het chilisås från Sydostasien. Och om barn ska äta den här rätten så skulle jag rekommendera att man väntar med att lägga på srirachan för tills barnen har tagit det de vill ha. Och sen kan de kanske klicka på en liten klick om de är modiga. Nu ska jag på med mynta, koriander och lite lime. Och sen så är det här klart att avnjuta. Middagen är serverad. Knaperstekt fläskfärs i salladsblad med massor med härliga smaker från Sydostasien. Och receptet det hittar ni ju såklart på köket.se. Och imorgon så kommer Tommy hit och lagar något riktigt gott med rödbeta. Missa inte det. Hej då!